Tjena allihopa och välkomna till en ny video på den här kanalen. Idag ska vi köra en foot draft eftersom vi inte nådde mer än 200 likes på The Manager Race. Men det är helt okej, så det blir lite ändringar och vi kör en foot draft idag. Så gå ingenstans för att se vilket lag jag får. Vi kör 4-3-3 attack. Jag vet att det gick dåligt för mig i den senaste episoden, men jag har lärt mig hur man spelar den här, så jag har tränat lite. Så vi får se vad vi får. Snälla Zlatan hade inte varit dumt där, men ja, vi får se här. Det blir väl ingen annan än Cristiano Ronaldo vi köper honom. Vi kör striker. Om jag får Ibra så kommer jag välja Ibra. Men vad är det här? Cam alltså. Med James, Modric, Iniesta, något sånt. Oj, det är bra, men inte sådana som jag behövde. Jag tror vi går på en Santi Cazorla här alltså. Vass i alla fall från La Liga, så vi väljer honom. Jag tror vi kör på Thiago, han är också spanjor. Vi kör så här. Bellerin hade inte varit dumt. Men då får jag inte kemi med han andra. Vi kör på Juanfran, även om Bellerin är OP. Vi väljer Smalling just in case om Rose får spela. Vi kör väl på Barrebosa. Vi kör på honom här. Felipe Luis, det där är nice att se. Dock kommer vi kanske inte ens ha en användning för honom för att Smalling, om vi inte får en La Liga mittback. Men vi kommer ändå köra Felipe Luis. Om vi får en La Liga mittback så blir det ett helt La Liga-lag. Kom igen då. Nej, vad är det här? Kom igen, Santi Cazorla. Vad säger Santi Cazorla? Åh, Mané! Så kylig du är! Han är tillbaka! Det är klart vi måste ta honom. Kom hit, Mané. Han var en legend på FIFA 15 för mig. Vi får Williams, som jag vet är från La Liga, och även den här killen här. Då vi väljer honom. Finns ingen annan. Vi kör på Iborra. Så, okej, jag behöver verkligen en mittback. Jag vill inte ha Smalling där. Kom igen, en mittback. Nej. Kom igen, DJ, snälla. En mittback. Messi! Ja, vi får en Otamendi där. Och Messi. Vad ska man välja här? Så jag vet inte, jag kanske kommer ångra mig om jag inte väljer Messi. Jag tror det blir Messi. Jag har inte så bra striker. Vi kör Messi och Ronaldo på topp. Laget ser väldigt stabilt ut. Jag fick 184 i foot draft, vilket är ändå bra för första gången. Så jag tycker bara vi hoppar in i en match och ser hur vi gör. Väldigt annorlunda jämfört än vad jag fick. 3-5-2, 84 plus 82. Ja, vi får se. Hoppas att vi i alla fall tar oss vidare från den här matchen. Ronaldo! Alltså vilket skott han har. Det är en typ fuskigt. Ja, det är bra. Vi skjuter innan de fångar mig. Oh, det där var ett riktigt bra skott. Ajajaj, det här är farligt. Yes, kom här. Ronaldo! Ronaldo! Kom on, Ronaldo! Jag sköt direkt, jag hatar det där med det här spelet. Ni har säkert varit med om det. Att han inte skjuter direkt. Asså, sån tur. Gå och lägg dig. Lägg in det. Nu måste det vara mål, äntligen. Så störande att det måste vara så. Ett riktigt dåligt mål också. Det där får man göra, va? Ja, det där också. Va? Straff. Ah, my days, det här spelet. Vad var det han gjorde? Typ armbåga mig eller något. Okej, det ska vara straff. Jag ska göra riktigt kylig. Ohoho, vilken straff, Ronaldo! Oj, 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 Ronaldo och Messi i samma lag alltså. Vilket par. Nu är det dags för någonting. Vi ska göra något epic. Om ni tyckte att laget var OP så är han tillbaka i mitt lag. Mané, så kyrer du. Åh, kolla Mané, Mané, bam. Oj, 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 Mané. Gå Ronaldo, din fuskis. Sicken OP-spelare alltså. Mané, så kyrer du. Du måste göra mål. Du måste, yes. Mwah, jag älskar dig Mané. Du är så kylig. Dab på den. Jag vet inte hur man gör dab celebration, annars hade jag gjort det. Mané, så kylig du är. Han är tillbaka. Åh nej, det där är bra. Åh, vilken räddning målvakt. Sjukt. Anna, men det är
Cavani. Och så har vi Mané. Kom igen Mané. Igen. Han gör det. Han gör det två. Han gör det två. Han är så kylig. Han var så mycket roligare att spela med i FIFA. Vilken FIFA hade jag honom? 16 va? Eller 15? Jag kommer inte ihåg. Men han var striker. Och det var ni som gav mig förslag att köpa honom. Och han var så rolig att spela med. Och han är lika rolig att spela med just nu. Wow, vad roligt. Kom Messi. Vi är typisk Messi-mål. Så kylig du är Messi. Vilket lag det är vi har. Ja, där går slutsignalen. Vi vinner 5-1. Otroligt kul. Motståndare nummer 2 har alltså 84 och 93 på sitt lag. Och det ser väldigt, väldigt stabilt ut. Det här kan bli farligt om han är en bra motståndare. Ska vi se här. Om det blir något. Come on. Synt. Och långskott. Aj. Bort med den där. Passa direkt. Jag fattar inte. Straff. Och skadat Ronaldo. Och det är ingen straff. Hur är det inte möjligt i EA? Eller jag menar, hur är det möjligt? Messi. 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 Din kung alltså. Nej. Juan Fran. Alltså din kung. Nej. Bra räddning. Då byter jag alltså ut Ronaldo och så tar jag in legenden himself. Mané, så kylig han är. Alltså den här Messi är fusk. Så nära det är. Mané. Oh, synd där. Och så finess Messi. Och grymma ner Messi, synd. Och se här. Skjut in! Oh, vad grym! I borra! Det var riktigt nära. Och Smalling! Nej! Ja, han missade! Vi vinner den här matchen. 1-0. Kom igen. Då ska vi se vem vi möter i semifinal. Vi har Ronaldo och Messi i vårt lag. Han har Messi, Neymar. Det där är Nani. Ja, och så är det lite blandat i försvaret. Eller ja, det är bara Boateng där. Men ja, vi får se. Det här kan bli väldigt tufft. Nej, seriöst. Det är redan ett mål och han pausar. Jag har inte ens fått känna på bollen. Han har redan gjort 1-0. Där då. Kom igen, chippa. Vad var det? Varför måste man slänga sig bara för jag trycker cirkel innan han kontrollerar den? Santi. Synd där, kom igen. Vi måste göra ett mål. Kom igen Santi. Ah, jag chippade den. Kanske borde gått fram och skjutit. Snälla Ronaldo, gör något. Det går in. Nej, där stegen står i vägen. Kom igen, snälla. Nani. Bra Smalling, bra block. Santi, så fint det är. Finnes nu Santi. Men varför chippar jag inte nu? Jag känner att jag spelar mycket bättre än kille, men jag är dålig på att avsluta. Åh, vilken boll det blev. Mané. Nej, i med den. Sicken otur vi har. Vad nära det där var. Ja, det är mål. Tjänar inte. Jag tycker vi spelade väldigt bra. Vi förlorar 2-0. Det var väl väldigt segt. Vad är det vi får för paket då? Så vi kan se. Vi får Jumbo Premium Gold Pack och Gold Players Pack. Kom igen. Om jag får något bra i de här så hade det varit. Det hade. Ja. Inte sånt här. Gold Players Pack. Kom igen. Snälla. Walkout. Snälla Ramos. Kan det inte bara bli Ramos? Och så får jag den sämsta, typ non-rare man kan få. Eller jag menar rare. Episoden är inte slut än, vi har 2 Jumbo Premium Gold Packs som egentligen jag brukar öppna på min manager race. Men eftersom vi öppnar packs nu så tycker jag vi gör det med en gång. Kanske få någonting väldigt tur. Väldigt bra. Snälla, en walkout. Åh. Alltså det där kunde ha varit Hazard alltså. Sicka trollers i er. Sista Jumbo Premium packet. Kom igen, walkout, snälla. Jag har aldrig fått en walkout.
Och jag får fortfarande ingen walkout. Fejsa. Fejsa heter han. Om ni tyckte om fördraften får ni jättegärna lämna en like. Och om ni vill ha någonting annat som ni vill se på fredag, så kan ni jättegärna skriva det där nere, så kommer jag läsa det till nästa gång. Då hoppas jag att vi kommer ses på måndag med The Manager Race. Ha det gött allihopa.